Vänta nu, gå till kanten, kan. Bra. Bra Hugo. Kom igen. Måste ha en i mitten, killar! Prata, är det? Prata! Bra, Filip! Sitt upp då! Det då. Vänd upp! Kom upp då! Backa nu! Kom ut där, kom ut Oskar! Rädda! Får jag? Så jobbar vi tillbaka. Långsamt. Bra Filip, mycket bra jobb! Lennart!